Jungfru Marie bebådelsedag, Guds mäktiga verk. Jag läser evangelietexten ifrån Lukas evangelium kapitel 1, vers 26-38. I sjätte månaden sände Gud ängeln Gabriel till staden Nazaret i Galileen, till en jungfru som hette Maria och som var trolovad med en man som hette Josef av Davids släkt. Ängeln kom in och sa till henne: "Gläd dig, du högt benådade, Herren är med dig." Maria blev förskräckt och undrade vad ängeln kunde mena. Men ängeln sa: "Var inte rädd, Maria. Du har funnit nåd hos Gud. Du ska bli med barn och föda en son, och du ska låta honom heta Jesus. Han ska bli stor och kallas den Högstes son. Och Herren Gud ska ge honom hans förfader Davids tron. Han ska regera över Jakobs släkt för evigt, och hans kungamakt ska aldrig ta slut." Då frågade Maria ängeln: "Men hur ska detta kunna ske? Jag har ju inte varit tillsammans med någon man." Ängeln svarade: "Den heliga anden ska komma över dig och den Högstes kraft vila över dig. Därför ska det barn du föder vara heligt och kallas Guds son. Din släkting Elisabet väntar också barn trots sin höga ålder. Hon som man sa var steril är nu i sjätte månaden. Ingenting är omöjligt för Gud." Maria sa: "Jag är Herrens tjänarinna. Låt det bli som du har sagt." Sedan lämnade ängeln henne. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Låt oss be. O Gud, du som sände din ängel med bud till Maria, lär oss av henne att lyssna i tro, så att vi kan prisa dina mäktiga verk. Genom din son Jesus Kristus, vår Herre. Amen. O tröskeln till Marias hem står ängeln Gabriel. Han kommer med ett saligt bud från Gud i himmelen.
tröskeln till Marias hem står vi med tack och lov för att Gud